Idag är vi här för att utföra demo 3 i projektet Smarta urbana trafikzoner som är en del av Vinnovas utmaningsdrivna innovationsprogram. Projektet innefattar ett 20-tal aktörer från privat sektor, offentlig sektor och från akademin. Smarta urbana trafikzoner baserar sig i geofencing-teknik som är att man begränsar ett geografiskt område digitalt för att kunna aktivera olika typer av attribut både hos fordon och i detta fall då idag hos smarta sensorer. Demo 3 i detta projektet heter Smarta utfarter där vi arbetar med smart geofencing-teknik att förbättra säkerheten mellan det tunga fordonet och den oskyddade trafikanten genom att minska kollisionsrisken utanför byggplatsutfarter. Målet med det här projektet går helt i linje med målet vi har på Viscando. Vi vill med hjälp av avancerad sensorteknik och dataanalys bidra till ett hållbart samhälle. Och i ett hållbart samhälle så är cykeln ett premierat transportmedel. Och det byggs ju så det knakar i de flesta större städer. Så om vi kan bidra till att byggutfarter blir säkra för cyklister så är det definitivt ett projekt som vi vill vara med i. Dessutom är det väldigt intressant att vara med i den här typen av teknikutvecklingsprojekt där slutkunden är involverad och styrande. Då kan vi teknikleverantörer koncentrera oss på att testa nya koncept och ta fram en lösning som vi på förhand redan vet är relevant. Ramen är ett företag som har till uppdrag att hjälpa kommuner, hjälpa myndigheter, entreprenörer och byggföretag till säkrare vägarbetsplatser. Vi utformar, vi utrustar och vi bygger de här arbetsplatserna så att vi kan leva upp till alla krav som ställs från myndigheter och liknande. Fördelarna för ramen den att vara med i projektet Smarta urbana trafikzoner det är ju att vi får ta del av all den kompetens som finns i projektet. Men också att vi får dela med oss av vår kompetens och know-how i vårt expertområde. Ett av våra uppdrag är att bygga testmiljöer med våra trafik- och skyddsanordningar. Och det gör vi även i samarbete med Göteborgs stad där vi tar fram nya produkter och anordningar som ytterligare kommer öka säkerheten på vägarbetsplatser och byggarbetsplatser i framtiden. För staden är det viktigt att vara med i de här projekten för att lösningarna som tas fram faktiskt ska vara användbara i våra trafiksystem. Samtidigt värnar vi också medborgarnas intresse av att både ha en upplevd och verklig trygghet under sin resa i staden. Branschen kan inte själva formulera både utmaningarna och lösningarna när hela trafiksystemet ska digitaliseras. Därför måste vi i trafikkontoret som väghållare vara med och definiera våra behov så att de lösningar som tas fram faktiskt blir användbara